Ja, det var ju den där vignetten att du är sommargäst här, Sofia. Skulle kanske haft Sofie Proff vignett istället. Alltså, jag tror inte många vet hur många minnen vi har i den här studion. Nej, du och jag. Vi började ju här. Och du är här därför att jag blev väldigt gripen av ditt sommarprat, eller sommar i P1, där man fick en helt annan bild av dig faktiskt. Ja, nu är de som inte har hört det, lyssna. Men det är ju en väldigt stark berättelse om min dotter, framför allt, som drabbades av narkolepsi. Innan du börjar gå in på det så kan man väl säga att du och jag har känt varandra jättelänge som arbetskamrater. För vi började, nu fyller ju TV4 30 år, och Nyhetsmorgon startade 92. Ja. Och då var du... Jag var ung. Praktikant? Jag började faktiskt när jag var på intervju, för jag hade fått mitt första barn, Kid. Och så skulle jag något annat än att vara fotograf, tänkte jag. Så jag sökte jobb då, för de skulle dra igång morgonnyheter. Mm. Kan det gå, att man tittar på nyheterna på morgonen? Det var helt nytt. Och då träffades vi. Och då tror jag min första uppgift var att ta hand om kockens kläder. Alltså på det var så tokigt. Okay. Och sen så behövde vi så mycket material varje morgon, så att då blev det ju, så fort man kom med en idé så var det så här, ja men bra, då gör du det. Och rätt snabbt så blev det barnprogram då för min del. Ja, för då var ju tanken att vi skulle ha barnprogram, och för att då skulle föräldrarna kunna duscha. Ja. Det var tanken. Ja. Och då satte du igång med ett projekt som jag fortfarande tycker är ett av dina bästa projekt. Faktiskt. Nej, men ibland så får jag frågan, men Sofie Propp, förlåt, är det okej att jag kallar det det? Ja. Och jag bara, ja, det är ju fantastiskt att ni minns det. Det var ju snart 30 år sedan som jag gjorde det här. Och barnprogram är så härligt för att man kan vara nyfiken på allt. Och nu ser man faktiskt här i bakgrunden. Och där är det faktiskt där är Robin. Det är hennes första tv-framträdande, ja, det här. Hon ser väldigt ung ut. Ja. Du ser nästan likadan ut. Men även Tilde som du pratade med precis. Ja. Hon var ju reporter i Sofie Propp. Jenny Strömstedt var reporter. Ja, så det var många. Det var en plantskola för härliga tv-profiler. Ja. David Elenius har jag också varit med och jobbat med. Och din farkost stod i garaget så småningom. Mitt rymdskepp. Dammar, dammer. Men du, vi ska gå in på ditt sommarprogram, för jag fäster mig naturligtvis som så många andra vid berättelsen om din dotter. Mm. Man glömmer lätt vad som hände med de unga som vaccinerades mot svininfluensa och som fick narkolepsi. Mm. Min dotter var ju 9 år när hon tog sprutan, och det gjorde vi ju alla. Eller de allra, allra flesta. Mm. För det var rekommendationerna. Och det var ju, för de som minns, en jakt på den här sprutan. För det var slut. Och man, du vet, vem har och vart kan vi gå? Och man trodde ju att man skulle dö om man inte tog den här sprutan. Hon blev faktiskt sjuk direkt, skulle jag säga. Men det blir ju ofta barn när de tar den där sprutan. Mm. Och då ringer man, och hon hade fått feber. Men vi förstod ju inte då. Så det tog nästan 2 år innan vi fick diagnosen. Från att ha varit den här väldigt glada, energirika tjejen. Så hoppig och skrattig. Och det där är faktiskt det som jag tror gör ondast i henne. Gud, jag kan inte prata om det här. Försöker. För att hon säger att alla bara vill ha henne som hon var innan sprutan. Men hon kan ju inte det. Så att det är liksom alla försöker, och även jag som förälder försöker liksom att hon ska... Men skärp dig. Mm. Passa tider. Glöm inte bort saker. Hon bara, ja men jag kan inte. Det är liksom som att säga till någon som har hamnat i rullstol. Så, men skärp dig nu. Res dig upp och städa ditt rum. Ja men jag kan ju inte gå. Men det är samma sak. Men man glömmer bort det hela tiden. Även jag som förälder. Och hon beskriver ju att hennes omgivning också liksom hela tiden kräver att hon ska vara normal. Fast någonting har förstörts i hennes liv. Om du skulle beskriva, vad är det som händer? Hon somnar, som du sa. Ja, narkolepsi, man blir liksom lite irriterad, för det blir som ett skämt. Ja, somnar överallt. Men om man ska förklara det lätt så är det att hon inte har någon djupsömn. Så att då, som du och jag, när vi sover på natten så blir ju vi pigga, vi känner oss utvilade. Hon får aldrig det. Förstå vad det gör med hjärnan. Så att hon kämpar ju då dagtid. Så att, hon är precis, jag sa det i sommarpratet, som en skärmsläckare på datorn. Så fort det blir för lugnt så lägger hjärnan av. Och då blir det som korta powernaps för att försöka bara ta sig vidare till nästa händelse i livet, i hjärnan. Liksom. Så att det, och sen är det kataplexier, att man ramlar vid häftiga känslor.
Och sen så är det mardrömmar. Och då pratar vi inte några vanliga mardrömmar, utan drömmar där man tror att det händer på riktigt, att någon kommer in i ens rum på riktigt och du förstår rädslan. Så att det är ett otroligt jobbigt handikapp för de här över 400 barnen som har det här. Och något som jag vill betona är ju att jag är inte emot vaccinationer. Jag förstår att i dessa tider man kämpar för att försöka få ett vaccin som kan stoppa den här megaepidemin som är på gång just nu. Men man måste informera om riskerna. Vi har tagit fram det här, vi kanske inte har hunnit testa det. Då kanske det är bara riskgrupper som tar. Om det skulle komma ett coronavaccin nu så hade ju inte jag tagit, eller mina barn, men kanske min mamma. Alltså att det är ju det. Och sen när det här händer, då måste man ta hand om de här barnen. Och det är ju ett viktigt budskap i ditt program också, för att det som man berör så starkt av, dels är det den här maktlösheten som du som förälder och dåligt samvete för att ni pushade på henne och inte förstod. Men också vilken kamp hon utkämpar. Varje dag. Alltså jag har suttit på de såna här möten, narkolepsimöten, med de här ungdomarna som är så starka, men de är ju verkligen som fåglar som är vingklippta. De hade planer på att bli läkare, advokater eller resa utomlands och saker som drömmar som alla ungdomar har, och så någon som bara klipper av vingarna på dem. Och framförallt är många väldigt ensamma, för att energin går till att huvudtaget försöka laga mat eller göra ett litet jobb om man kan. Men det sociala är ett stort pris de också betalar. Hon hittar ju sina strategier, förstår man. För du, hon är helt fantastisk. Jag vet inte, jag pratar ju i mitt sommarprat också om min uppväxt och att jag har blivit lite krass och lite hårt behandlad själv. Mm. Och det gör också kanske att jag har varit en liten krass förälder. Så här, kom igen nu, på gott och ont. Och det gör att, tror jag, kanske det har hjälpt henne att hon bara tänker på sig själv som frisk. Hon bara försöker hela tiden tänka, om jag ska göra det, ska jag göra det. Hon ser inte sig själv som handikappad, och fast hon såklart är det. Så att det är ju en kamp. Men hon målar, hon är fantastisk. På 1000 sätt är hon fantastisk. Och det förstår man verkligen. Du hyllar ju henne så mycket. Vad tyckte hon själv om att det här var ju någonting i första gången? Ja, alltså jag har ju inte fått prata om det, och med respekt för att hon vill liksom hitta sig själv först och inte bara bli hon med narkolepsi. Mm. Och jag har varit lite frustrerad för jag har velat prata om det. Mm. Jag tror att både hon och jag blev otroligt överraskade och enormt glada över all kärlek. Alltså vi har fått så mycket kärlek och beröm, och jag har fått många mejl från andra drabbade som också säger att jag beskriver det bra, och någon som skrev så här, jag har så svårt att säga hur min sjukdom är, nu ska de bara lyssna på ditt sommarprat så förstår de. Och det blir ju en bra komplimang, men det är ju Cindy också som har hjälpt mig att berätta. Hon läste noga igenom och hon ville läsa igenom varenda ord och tog bort saker som var stora grejer för henne men inte för mig liksom. Men du, hur ser, för hon är 20 år. Hon är 20. Mm. Hur ser framtiden ut då? Ja, jag tror att det är så himla, himla viktigt. Och det har jag lärt mig i mitt arbete med Sofias änglar också. Jag har verkligen lärt mig mycket där. Att man måste se till vad man kan göra och inte vad man inte kan göra. Mm. För då blir man ju helt paralyserad. Tänk om jag hela tiden skulle gå och tänka på att jag inte kan göra frivolt. Jag kommer aldrig kunna göra frivolt. Mm. Men det är mycket härligare att tänka på saker jag kan göra. Så att man får ju liksom hitta... Har hon hittat det sättet? Jag hoppas och tror det. Hon är ju fortfarande ung, men hon målar fantastiskt. Mm. Och hon är extremt duktig på så här sociala medier. Och det gäller att hitta ett jobb, tror jag, för henne och de andra ungdomarna där man kan utnyttja den energin som kommer när den kommer. Mm. Kanske mitt i natten. När vi sover, då har hon värsta inspirationsstunden. Liksom. Ja, det är en ögonöppnare, måste jag säga. För det är så lätt att glömma bort. Det här är 10 år sedan. Och det är 10 år sedan. Vi är mitt in i en ny pandemi och så glömmer man lite grann vad som hände. Så viktigt. Och jag förstår ju såklart att jakten på vaccinet är panikartad, för det dör folk som flyger nu. Liksom. Men vi måste vaccinera rätt personer. Och det måste vara beprövat ordentligt. Men du, det är också så att du säger, det som är ännu mer smärtsamt är att de inte har fått de pengar som utlovades.
Det är ju det, Neurosedyn, jag vet inte om du kommer ihåg Neurosedyn-skandalen och allting, och då var det ju de drabbade, sattes ju liksom längst fram på rättegången och bara, titta det här. Henning Sjöströms stora mål. Ja, men i narkolepsi är ju inte lika fysiskt, visuellt liksom, så att det här är såklart ett problem att det inte, man tänker bit ihop bara, liksom, ta en kopp kaffe så fixar du det här. Så att det här är ju ett, vi måste försöka beskriva det. Och det var ju en balansgång för när jag skulle beskriva Cindy också. För hon vill ju inte att folk ska tycka synd om henne. Mm. Men det jag ser som mamma är någon som kämpar väldigt, väldigt hårt. I det tysta. Så att vi måste kompensera dem där. Mm. Så att de fick betala ett högt pris för att vi alla tog det här vaccinet. Mm. Och då måste vi ta hand om dem. Det är bara så. Och de har ju inte energi att kämpa och fylla i de här papperna. Och vi måste ta prover igen. Och du vet. Mm. Vi måste hjälpa dem med även det. Mm. Vi får fortsätta med det här. Ja. Trycka på. Ja, verkligen. Du, i ditt program, har inte så mycket tid kvar, så är det också ett fantastiskt ovanligt reportage av din pappa och den relation ni hade. Ja. En pappa som är annorlunda, kort sagt. Och du kallar honom inte ens för pappa. Nej, jag säger Leif. Han sa det fanns så många pappor. Mm. Det är bättre att säga Leif. Jag har faktiskt en bild på er två här. Jaha. Och han var, som du skrev, inte speciellt empatisk. Nej. Men han var en person som du såg upp till och ville vara med. Ja, och det, alltså det blev ju lite, som du har också skrivit sommarprat, det blir lite terapeutiskt att gå igenom sin barndom. Och ofta som barn så förklarar man ju och ser på sin förälder lite med dyrkan. Och de blir idoler, för det de gör är rätt. Men när man skrev det nu så kände jag nog mixade känslor. Mm. Det är liksom, jag vill ju inte att mina barn ska ha en sån uppväxt som jag hade. Nej, han var cool, han var bra, men ja. Ja. Du fick också klart för att du har ingen diagnos. Ja, och det har jag kanske trott hela tiden eftersom han var så himla diagnosig. Så att, nej, men däremot att växa upp med en förälder som har det påverkar en också. Och det blev en stor insikt för mig. Och då får man, då kan man hantera det lättare på något vis. Liksom. Jag förstår det. Det ska man inte glömma vad det påverkar att ha en förälder som är annorlunda. Mm. Men det är också en väldigt kärleksfullt porträtt. Det är jag är ju mixad. Jag är ju liksom, hans vänner, gamla gubbvänner har ringt till mig. Han är ju död då, själv Leif. Men hans gubbvänner har ringt så här, ja, du berättade, du beskrev Leif på ett bra sätt. Som geni och något annat. Och det var precis så han var. Geni och något annat. Och jag kan bara säga, lyssna på programmet. Ja, det är precis. Jättebra, Sofia. Tack för att du kom hit. Tack snälla.